Vad heter ni då? Jag heter Clara Sjöblom. Och jag heter Uwe Järnmar. Tillsammans är vi Kråkspark. Ja. Heter gruppen. Spännande. Vad gör ni här idag då? Nu har vi precis spelat en liten snutt över föreställningen Väx upp. Som handlar om ett frö som vi hoppas på ska växa upp. Mm. Hur länge? Oj. Det handlar om två syskonen Timotej. Okay. Som tillsammans hittar det här fröet och försöker ta reda på vad det är för något och sådär. Hur länge har ni jobbat med det? Typ ett halvår, kanske? Ja, nästan ett år har vi jobbat med den här föreställningen. Och sen så har vi jobbat med barnkultur på olika sätt i flera år. Ja. Tillsammans? Ja, både tillsammans och... Var för sig. Ja. Har ni några andra planer för framtiden på olika projekt och så här? Alltså nu har vi ju precis, jag tycker det har varit väldigt kul för nu har vi precis hittat de här karaktärerna som är ganska tramsiga. Och det är ju alltid kul att vara lite tramsig. Så jag tycker det har varit kul att se vad Timotej kan göra mer än att bara hitta ett frö. Ja, verkligen. Men det är inget som är så tydligt i pipen, men vi spånar lite då och då. Men framförallt vill du komma ut och spela med den här föreställningen som jag har lärt mig en massa energi. Vilken ålder riktar denna sig till då? Men mellan 3 och 8 år har vi sagt. Så förskola och första och andra klass. Okej, spännande. Tack så mycket. Ja.